Nu letar jag då efter insekter som jag kan lägga i och smeta i Kevins tacos då. Nu ska jag gå guacamole förmodligen. Och då ska jag köpa kanske någon kackerlacka eller något. Jag får se vad de har alltså. Och så ska jag smeta i det i den guacamolen. Så får vi se om man tycker det är så jävla gott. Jag har sagt att jag är en jävla specialist på guacamole. Så vi får se. Men så en liten tidning, vet du, det ska vi inte köpa och mala i. Vi ska köpa döda insekter. Ja. Och sen så har du ju lagt det. Har de varit äckliga? Ja. Ja, jag behöver inte så jävla många, vet du. Jag ska lägga i det en... Kan människorna äta det? Det vågar jag inte svara på. Jag ska lägga i det en guacamole då. I en guacamole. Okej. Okay. Avokado och liknande saker. Men kan man inte ta två syrsor och lite så? Vad ska du jävlas med nu? Nu ska jag jävlas med han jag bor med, vet du. Han har jävlas med mig, så tänkte jag... Nej, men det är som sagt, de säger ju att maten håller på att ta slut och vi ska äta med insekter nu, så det... Du fick tre stycken där. Jajamän, det blir... Så, jävlar vad solen just nu. Nu har du köpt lite kackerlackor som sen ska lägga i guacamolen då. Och det var inga små fan, vet du. De var äckliga. Och det värsta utav allt, det är ju att de levde, de jävlarna. Men jag tänkte säga, jag tar död på dem snabbt som fan. Vi får se. Det här kommer bli jävligt äckligt men jävligt kul. De var inga små som sagt. Fy fan. Men detta ska bli jävligt kul. Så ska han få smaka på dem. Jävligt god guacamole. Så då hörs vi nu och fortsätter med guacamolen. Aj, ta det gott! Kevin! Så, här är insekten. Nu maler vi ner den jäveln. Jag måste skynda mig lite nu, Nu är det färdigt, ska blanda ut. Men jag tycker nästan den är godare, för den har ju med, du vet, lite mer såhär lime. Jag tror lime. Ja, och sen så lite mer vitlök. Testa. Så att man börjar lyssna.
tog du lime här då? Ja. Vad tog du lime här då? Nej, men för det var, jag läste ju på en att det kunde vara lite lime i de jävla. I de guacamolen. Var den god, Kevin? Guacamolen. Guacamolen med vitlökssås. Ja, vitlökssås. Vitlök. Ja, den var godast. Och den vita var inte lika god. Ja, min var god. Men vet du vad? You got pranked, bro! Jag skulle inte äta mig om jag blir. Vadå? Jag skulle inte gjort det. Oh my god! Jag skakar igen. Kevin. Du vill inte veta vad du har käkat. Vilken av dem? Den vita. Vad är den då? Fan vad du skakar sig. Jag vet. Det... Vad du skakar så fan. Det är, vad heter det? Kackelacka. Massa jävla kackelacka. Jag har gått ner till sot. Och handlat jävla massa levande kackelackor du vet. Och malt ner dem när du gick ner och fixade mina byxor du vet. Du säger att det är jävla kackelackor här? En, det är ett par stycken. Jag ser fan att det är. Gör det? Du är så peppar ju. Nej, det är inte farligt. Och dessutom så är du ledig nu en månad. Så om du blir sjuk så gör det inte så mycket. Ja, men jag tränar ju så. Fan. Nej, vet du vad? De... Alltså, jag spyr när jag tänkte. Jag vill ta kacklack i magen. Det var den här tacodejten förstörd. Så nu är den här dagen förstörd och... Kevin ligger där inne och spyr nu, igen, som vanligt. Och... Får jag plocka upp detta själv. Och... jag bara väntar tills jag får igen, alltså. Det är det som är det läskigaste. Att jag någon gång får ju tillbaka skiten nu. Men detta var svinkul. Och... jag vet fan om Kevin tyckte det var lika kul då. Men nu kör vi. Hej då! Säg då, Kevin. Just